satan skulle komma. Vad ska vi göra nu? Det är mitt hem också. Och stridspits som du skulle aldrig säga mot en farsa som din. Eller skulle han det? Skulle han det, Omar? Och sen när fan har du börjat knulla runt med vem du vill? Vad säger han om det då, din men farsa? Men sluta nu! Men vad säger han om det? Men kan vi lägga av? Vad betyder det här nu? Slut, eller? Vad gör du? Jag ska förstöra dem. Vad fan, du sabbar de andra bilderna också. Det var ju bra, varför sabbar du ingen idé för? Det var skitdåligt, du får förstöra mina bilder i alla fall. Varför kan du inte bara säga vad det är? Säg vad det är, Isabel. Varför har du massa hemligheter för mig för? Vi har väl ingenting att dölja för varandra. Men fan, säg vad det är. Jag kan inte. Okej. Okay. Vad ska vi göra istället då? Vi har fått något annat. Ja, vad skulle det vara? Vad skulle vi göra då? Har du något förslag, eller? Vad skulle vi fota? Lik, kanske? Skulle vi våga det? Nej, jag vet inte. Skulle du våga det? Sjuk idé, alltså. Är du säker att det finns lik där på Södra sjukhuset? Ja, jag tror det i alla fall.
Kommer du inte förbi vakterna eller? Skit i det du. Mathias! Vad håller du på med? Det spelar ingen roll, du skiter ändå i vad jag gör. Vadå? Du går ju och sätter och får ta kaktisar istället. Var inte det vi skulle göra, eller hur? Okej, förlåt. Men vad fan gör det för? Därför att du var så oseriös i det du skulle göra. Det var jag inte. Jag gick ju direkt dit till receptionen och började snacka. Vad gjorde du? Du satt och får ta kaktisar. Vad ska jag göra då? Ska jag gå in själv, eller? Okej, förlåt. Men du var ju med på det här. Var du inte det? Kan man inte lita på någon nu för tiden? Jag förstår att du är besviken, men du var så jävla negativ när vi skulle gå in. Och då känns det, nej, det kommer ändå inte funka rycka till kaktisarna. Men okej, det var dumt. Förlåt. Vad har kaktusar med det här att göra? Ja, det undrar jag med. Ja, bra. Hallå, här är skolan. Hallå, här är Vad köpte du för någonting då? Jag köpte allt. Jag köpte apelsiner, äpplen, aprikos, allt. Aprikoser? Ja, men du vet ju. Jag tycker inte om aprikoser. Ja, vad betalade du för det hela då? Jag fick det för ett bra pris. Ja, bra pris. Hur mycket då? Ännu vill jag åka och träna. Ja, det gick nästan. Vänta, nu ska vi se. En, två, tre, sju, fem, sex, du, jag tar med den här också ifall att det blir kallt. Men nu väntar med den där stora grejen, vi tar dem sen. 9, 10, 11, 12, 13. Ska du med 13 skjortor till där? Du kommer ju gå i uniform i alla fall. Men när jag träffar släkten då? Du kommer inte träffa dem så himla ofta. Nej, men när jag gör det då som det är, så måste man ha finklädd. Eller fan sägs det så? Ja, men 13 stycken. Men du kan ju få den. Gillar du den? Mm. Men de här är ju skitiga ju. Vi inte packa ner på skitiga brallor. Men vad ska jag göra? Jag ska tvätta dem. Det hinner jag inte. Ja, men det hinner jag ju inte då. Men jag åker imorgon, eller hur? De hinner inte torka. Men vad ska du göra? Om jag tar dem på mig då. Kom hit. Kommer det inte bli för mycket för dig? Vadå? Men för hårt. Det är ingen som kommer vara snäll mot det där. Mycket värre än här. Ja, det har man ju hört. Varför skulle inte jag klara av det? Nej, alla andra killar klarar jag av det nu. Mm. Bara man stannar upp och tänker lite. Det är verkligen viktigt att jag gör det. Farfar gjorde lumpen. Pappa också. Men det är inte bara det. Jag har min släkt där också, eller hur? Kusiner, fastrar och... Någon gång måste man ju träffa dem.
Fan, det är ju brorsans böcker. Jag ställer upp dem på vinden. Vet du vart nyckeln finns? Jag har redan fått den. Jag fick den av dig igår. Det är det jag säger. Jag håller på att bli knäpp. Men sluta med de där böckerna. Ta dem. Jag kan ta dem när du har stuckit. Kommer du hem då, eller ska du hälsa på släktingarna? Jag tror att jag kommer vara hos mina släktingar. Bor de långt bort därifrån, eller? Sådär. Vadå sådär? En mil, två mil, tre mil? En mil ungefär. Skulle du kasta gamla brev? Skulle du? Hur blir det med mig då? Och då var det blir av dig. Så fort du kommer dit så kommer jag fixa värsta semestern åt dig. Vi hyr en vespa och så åker vi till kusten. Forskar allt det där. Titta på alla ruiner. Träffa folk. Sen utsätter man folket så går vi in i vårt tält och jag bara, du och jag. Men när ska vi göra det då? Du ska ju vara ledig 2 dagar i månaden. Du sa ju alldeles nyss att du inte skulle ha någon permis. Nej, permis, det går ju för länge säkert. Hörru. Men snacka inte skit så att jag ska sitta där och vänta på dig. Måste du skrika så jävla mycket? Jag måste, jag skriker hur mycket jag vill! Fan, jag är så jävla dum! Bara sitter där och slösar bort all min tid. Fan, den ena är så jävla egotrippad och den andra ska göra lumpen och tro att han ska på semester. Du tycker så jävla synd om dig själv, vet du? Men du ska veta att det inte bara är svårt för dig. Hur då? Vad menar du? Va? Att jag är tillsammans med min bästa kompis tjej. Ja, det är det du sitter och tänker på. Det är din jävla skuldkänsla hela tiden. Fan, jag då? Hur känns det att du ska åka ifrån mig? Du kan ju inte snacka med mig. Och du tänker bara på vad andra säger om dig. Vad Mattias säger och din farsa och... Vem är inte din farsa? Den döda jag. Det är klart att jag känner för dig.
Sover du? Nej. Gör du? Nej. Kan du komma? Vart skulle de nu då? De kommer inte åka. Saknar du Rosemary? Ja, jag saknar henne otroligt mycket. Jag har inte sovit blund på hela natten. Jag är helt slut. Massor känslor bara faller över. Man vet inte vart man ska göra av allting. Vem man ska göra av sig själv. Så fort jag tänker på henne eller ser henne eller drömmer om henne så... Då är det bara som... Som jag vore stum, som jag inte kan säga någonting. Jag kan inte säga vad jag känner. Jag kan inte visa henne någonting. Du? Det är Omar. Öppna du. Det är Omar. Jag springer ner och öppnar.
Tjena. Tjena. Hur är det? Det är bra. Själv? Ja, det är okej. Följ med ut och gå. Okej, visst. Jag behöver upp och hämta dojer. Gör det. Hej Omar. Hur mår du? Bra. Själv? Okej. Var skulle han? Hämta skor. Ska ut och gå. Ska du med? Nej. Ni behöver nog vara ensamma. Ska vi dra? Mm. Var ska ni gå? Jag vet inte. Dit kanske. Jag ska handla lite där borta så jag går ditåt. Ha det så bra. Ciao. Hej då. Vart hon sur? Nej, för fan. Hon fattar vad det handlar om. Vad sa farsan då när den tog åkte? Hon måste bli ganska sur. Skulle han ha sagt då? Skulle han ha slagit mig? Kan du inte komma och säga att det var ditt beslut att skulle åka dit ner och kriga i 2 år? Nej, men... Jo, det var det. Mattias, de lade ju bara fram ett förslag. Om det nu var ditt beslut, varför stannar du kvar här då? Det finns så mycket som ska redas ut, Mattias. Det finns väl ingenting som ska redas ut? Allting är ju så jävla klart det bara kan bli. Inte mellan dig och mig. Du menar att det var för min skull att stanna kvar? Vad fan tar du mig för? Min jävla idiot! Vet du mycket väl att det var för Rosemary skull att stanna kvar, inte för min? Delvis för Rosemary. Kan inte du följa med så pratar vi med dig. Men om du vill prata med Rosemary, det är ju bara gå upp. Det finns väl inga hinder. Alltså, vad är det du vill göra hos Rosemary egentligen? Ja, men eftersom du känner vill att jag ska följa med så... Hallå, jag håller på att snacka här. Oj, vad ful du kan vara. Ja, men jag vill bara att du förklarar det för mig. Vad är det där för mig? Din plånbok puck, och ser du inte det? Jag tror att det finns några pengar i. Du är dummare än en påse chips. Skadar du inte? Kolla! Fan, lugna ner så. Du kan göra lite sit-ups eller något sådär. Komma i form under tiden. Följ med 1000 lappar. Lyssna på pappa nästan. Han vet. Tigger. Tigger? Ja. Är det en tigger? Jo. Jag får ju pengar av morsan som vi stannar på. Vet du inte när jag tyckte pengarna får? Men jag har ju inte jobb, det har ju inte du. Nej. Men ge mig en tid där uppe. Visst är det att du skulle komma på någon gång? Ta den. Skit. Men du får den pojken. Och den fick jag morsan. Du får den och morsan. Svårt allting nu. Eller hur? Ja, saker och ting är lite mer komplicerat nu, eller hur? Men det är det jag säger, att det var bättre förr. Bättre förr? Bättre förr? Vad fan menar du med det? När du var polare. Men den tiden är förbi. Jag är inte polare med dig, vi är inte polare. Och din jävla lek med Rosemary, när tänker du sluta upp med det? Va? Det är ingen lek. Jag är förälskad i henne. Så andra sen tycker jag att det är du som leker. Jaha, det är jag som leker. Mm. Både med Rosemary och med Isabelle. Du är helt sanslös. Du är fan helt otrolig. Först går du och sätter på min tjej, hemma hos mig dessutom. Sen kommer du hit och säger hur jag ska bete mig.
hur jag ska bete mig mot mina polare, mot min flickvän. Fan, vi har varit tillsammans i 3 år. Tror jag att jag bara tänker skita allt? Ja, då tror jag att jag tänker skita i allt. Men tror du att jag kan lämna det? Bara för att någon jävla dum idiot som du bara går och trampar sönder allting? Va? Tror du det? Fan, egentligen borde jag slå skiten ur på en gång. Du är inte värd det. Du är inte värd ett jävla skit. Det jävla svartas skit. Mathias! Förstår du nu att jag inte kan lämna dig? Nej, jag förstår inte. Du var ju polare. Det här håller inte. Funkar inte. Men bara vi kommer dit så... Då ordnas allting. Eller hur? Va? Men kom igen då. Gå dit. Gylling. G-Y-L-L-I-N-G. 2L, sa du? Ja. Men okej, Rosemary. Det här låter perfekt. Vi väntar dig på måndag. Välkommen. Tack. Hej, hej. Jag måste dra, så jag måste väg till labbet. Jag har bokat tider. Så du tänker banga nu? Nej, men vi gör någon annan dag istället. Imorgon eller något sådär. Ja. Hej. Hej. Tänkte ni gå upp eller? Men vi vill snacka med dig. Jag är så jävla trött. Jag tänkte gå hem och sova. Du har redan börjat flytta in saker, tjej. Allting går så snabbt hela tiden. Kan du inte ta det lite lugnt? Du har väl ingen brådska? Jag flyttar nu så folk ser sen. Jag sticker iväg, Tor. Ja, och... Jag menar alla tunga grejer så där, de står ju där de står liksom. Du har väl ingen användning för dem här? Var det så himla fel att jag gav henne lägenheten? Men det är väl ingen som har sagt det? Vi kan ju fortsätta träffas i alla fall, eller hur? Ja, det är klart att vi kan. Fan, började snacka om det där för? Sinner de här stålarna? De har jag fått av mina farbröder. 10 000 är det. Vi sticker allihop. Till Köpenhamn. Och käkar upp alla pengar. Hallå, vänta ett tag. Du ska åka ner och kriga. Har du glömt bort det? Mathias, jag ska inte kriga. Jag ska göra lumpen. Kan du få in din tröga hjärna? Vad säger dina farbröder om när du inte har åkt? Farbröder? Säger väl att jag blev rånad eller något? Du har ju ändå svurit i ditt land, ditt blod eller vad fan du säger. Jag är ju svensk. Är det inte in på sånt som du inte fattar? Vad ska du i Köpenhamn göra för? Men vart vill du åka? Vi åker vart som helst. Säg någon ställe där du inte har åkt. Fan, Köpenhamn, kan du inte komma på något bättre? Hjälp mig då! Nej, men Amsterdam till exempel. Ja, men Amsterdam, bra! Ja. Ja, men då åker vi till Amsterdam. Jättebra. Det är sista sommaren kanske som vi kommer att vara tillsammans. Ja, nu står jag inte ut längre. Det här är olidligt. Vända tortyr.
Sluta nu! Varför måste jag lida så här? Det blir nog bra, gammal far. Ja, men jag är dödssjuk. Kommer han dö? Åh! Du måste ringa efter en ambulans. Gud vad du överdriver. Ja men gå och ring då. Ja men jag håller på att brinna upp, sa jag. Släpp mig. Nu går du genast till telefon och ringer. Jo, jag förstår. Vi kan inte komma lite tidigare. Han mår faktiskt mycket sämre nu. Nähä. Vad vill ni att jag ska göra under tiden då? Om inte han vill hålla sig lugna. Okej. Ja, jag förstår. Men ni får lova att ni kommer, för jag kan inte ta hand om honom själv. Mm, jo. Okej. Tack då. Hej. Nå? Skulle de komma med detsamma? De kommer så fort de kan. Ja, men hur fort är det då? Jag vet inte. Vet du inte? Ja, men någonting sa de väl om hur fort de skulle kunna vara här? Nej, de sa inte det, gamla far. Nej. Ringde du Sabbatsberg? Jag ringde Södersjukhuset. Ja, men det var ju bra, det är nära. Då borde de kunna vara här för ganska snart i alla fall. Förresten, vem pratade med där? En kvinna. Var hon läkare? Det vet jag inte. Nej. Hon kunde inte säga någonting alls om just hur det skulle vara. Nej, hon kunde inte säga det. Alla sjukhus och ambulanser inne. Jag läser min bok nu. Men hörru du, om de inte har kommit om 5 minuter så får du gå och ringa dem igen. Men hör du det? Har de inte kommit om 5 minuter då får du gå och ringa dem igen. Kan du inte ligga still? Vad har du för sorts studs i sängen? Vad menar du med någon studs? Det första man gör när man flyttar hemifrån är väl ändå att skaffa en riktig säng? Vad fan? Varför? Du bara ändå dras hemma. Men min är i alla fall bred. Det sämre studsen är ju den här. Ja, det borde ju du känna till ganska väl. Det är nog det mest intressanta som hänt i den sängen. Ja, var det ni kom hit och pratade om, eller? Nej, det var det inte. Det kan vi prata om sen på tåget till Amsterdam. Ge mig pengarna nu så jag börjar dela ut dem. Här är Isabelle också. Men hade ni inget viktigare att komma hit och prata om? Va? Annars kan ni dra med en gång. Du skulle ha åkt igår, Omar. Varför gjorde du inte det? Va? Du måste ju ha haft någon bättre anledning att stanna kvar än att sitta här och leka med pengar. Vet inte du om varför inte Omar åkte igår? Nej. Och då vet du det, eller? Ja, det vet jag faktiskt. Jaha, vad bra! Du har pratat med Mathias, så fint. Varför har du inte berättat det, Omar? Slick av. Ja, men säg något nu då. Omar åkte inte igår för att... Vad ska jag säga? Han tyckte inte att det funkar något bra mellan oss helt enkelt. Lyssna inte på. Ja, men lägg av! Sitt här! Av, Omar! Sluta! Försiktigt, men kom igen då! Ja.
tag igen också. Ge det då. Va? Ge det. Ja. Mathias. Märker du inte att du tar honom ifrån mig? Och du då, du är så jävla feg. Tror du inte jag ser att du bara spelar? Du har så jävla dåligt samvete så du inte vågar åka. Så offrar du mig. Fan, ni är som barnunga! Vad ska vi göra? Ska vi springa efter henne? Nej. Hon har rätt. Jag pallar inte mer här. Inte ens det kan man. Ska jag ge gammal för nytt vatten? Ja, tack. Egentligen. Här har man betalat skatt hela sitt liv. När man sen ligger döende och behöver en ambulans. Då kommer ingen. Hon kommer snart. Nej, den kommer inte. Jag gör ett försök att ringa igen. Gammal för de gör sitt bästa. Bästa? När de inte har skrattat. Det gör så ont. Försök sova nu. Mathias! Fan, trodde att jag hade missat det. Är allt okej? Så du åker verkligen nu? Nervös? Nej, lite grann. Thank you.
Vilken stor lägenhet han hade. Bodde han här själv verkligen? Kan du lägga av? Du måste inte pilla på allt. Henry? Henry Miller? Lägg tillbaka den här. Gammal var den där gubben egentligen? Becksvart här inne. Det är helt perfekt. Det är sagolikt. Får du stänga ögonen? Kom igen nu, Isabelle. Nu sätter vi igång. Lampan, allting, lakanen. Hämta det nu. Hämta det. Vi kör igång.
Hello darling. Du, har du te hemma? Jag glömde köpa det. Kan vi inte ta det en annan dag? Kan vi inte tacka nej till lyxfrukost? Jag har bröd, paprika, bananer, druvor, ost, precis allting. Det finns ingen annan än jag som skulle kolla med en sån här fin frukost i en sovstock som du. Vad är klockan då? 11, nej, halv 12 nu sen va? Fan, fast. Oh. Hallå, vad är det? Vad är det? Fan då. Jag skulle ha varit på jobbet idag. Det var min första dag på jobbet. Ja, men ring och säg att du är försenad. Nej, ingen idé. Det kan inte klart det. Jag kan ingenting. Jag har bestämt mig, jag ska åka. Ja, så nu ska du också åka? Det kommer bli alldeles själv här till slut. Du får följa med mig. Vad gulliga de är. Vad flitiga. Ska vi jobba som pärflickor? Kanske. Det beror på vilka jobb vi får. Men språket då? Vi klarar oss på engelska. Kan vi följa med? Det vore mycket roligare. Men du har inte varit som någon syster för mig. Har jag? Det har du. Du får skaffa en mindre förvirrad syster. Snart vet jag inte vad jag heter längre. Om någon frågar mig någonting så börjar jag stamma. Det är bara träskallar som vet vad de vill. De säger att allting är svart eller vitt. Vilka bra bilder. Det är helt fantastiskt. Det här måste vara absolut bästa vi någonsin har gjort. Va? Det är nästan så bra som man skulle kunna göra en utställning på det. Vadå utställning? Ja, att vi visar folk för vad vi har gjort. Liksom. Det här vill ju folk se. Men förstår inte, vi hånar döden. Det är inte många som har gjort det förut. Om det ens är någon. Folk tycker det här är skitläppigt med lik och sånt där. Det här är inte läskigt, det är ju kul. Hur gammal far då? Du känner väl inte honom så där bra? Tycker inte ni gör någonting? Det är bara jag som ska käka. Vi kommer. Du, Isabelle. Vi kan inte bara låta det här rinna ut i sanden. Vi måste göra någonting. Jag vill inte. Så du backar ur nu? Vadå backar ur? Vi har aldrig bestämt att vi ska göra utställning av det här. Ja, men varför tar vi bilder då? Det är det som är meningen. Vi sa att det här var våran grej. Ja, men det är vår grej även fast vi ställer ut det. Vi kan inte bara låta såna här bra bilder ligga. Men är det ens lagligt? Det är såklart det är lagligt. Det är det skulle det inte vara lagligt? Man får ju ta porrbilder. Får man ju få ta liv. Ja, men vi kommer.
Rosemary har sett bilderna. Rosemary, ska du inte kolla på bilderna? De är jättebra faktiskt. Du, jag skiter i era bilder. Fan, vad är det med henne nu då? Spring efter. Varför då? Men gör det bara. Gammelfar har dött. Har han? Var länge sedan. Ett par dagar sedan. Vi har gjort en jättedum grej. Mathias och jag har fotat honom. Vadå? När han var död. Jag fattar inte vad ni gjorde. Vi klädde ut honom. Hur då klädde ut honom? Vi satt på frukter, grönsaker. Frukter. På liket. Vad ska ni ha det till? Det skulle inte vara till något speciellt. Alltså nu vill Mathias göra någon jävla utställning av. Det är säkert lugnt även om vi inte är lugnt. För säkerhets skull är det skönt att... Hallå, vi måste dra nu, för Nikolaj börjar bli orolig. Ja, vi måste vänta på Leo, han kommer ju nästan helst. Säg det till Leo, nu. Vi har ju gott om tid. Tjena. Fan är det? Mathias. Leo? Fan, det var länge sedan. Fan, kul att se dig, vad gör du? Var är ni på väg någonstans? Vad gör du här då? Jag håller på att leta efter bara kompisar bara. Men var är ni på väg någonstans? Är det okej? Okay? Ja, det är okej. Okay. Jag bara la mig ner och vila. Det är lugnt. Men det har inte hänt något? Nej, det har inte hänt någonting. Jag bara ligger här. Fan, vad kul att se dig. Vad ska ni göra? Vi ska ner till hamnen. Häng med oss för fan. Kom igen. Det var lugnt. Här är Mathias. En gammal polare till mig. Hälsa, det här är Nikolaj. Han pratar inte svenska. Livs kamrat. Ja, det här är Oskar. Tjena. Vi har känt varandra ganska länge. Här är PG. Han bor på samma gata som du bodde på. Bor du där fortfarande? Nej, jag bor inte. Vilken nummer bodde du på? 48. Här är Mackan. Vart ska han då? Mattias! Ja. Mattias ska med oss. Vill han det så? Ska vi dra? Ja visst, men vi måste dra nu. Så att, hur dog han? I sömnen. Låg han i sängen? Ja. Ligger han där nu? Då är det bara att ni åker dit och tvättar av honom.
Ta bort allting. Sen kan du ringa och säga att du har hittat honom. Tror du han skulle tro på det? Det är klart. Du har gjort en korkad grej. Tänk på allt annat du har gjort istället. Hur är det med dig och Mathias? Vi är kompliser. $20,000 $20,000 Vad fan? Kain polizei. Kain polizei. Softa lite bara. Ja, känner man igen. Nej, men det är allvar, jag lovar. Ja, då berätta. Vi ska låna en båt. Det är skitstort. Det är Leo som får honom att stanna hela tiden. Man kommer liksom in i vattnet, men det blir så himla struligt. Tänker väl. Planera. Ja, i och för sig. Sovsäckar. Ryggsäckar. Det har vi inte tänkt på. Hur gör vi med det? Det fixas. Kan han segla? Ja, Mattias kan segla. Jag har ju seglat ända sedan jag var liten. Hur fixar de bli hård sjö? Jag har ju skepparexamen. Har... Vi ska ju bara ut i skärgården. Ja, men om vi skulle dra lite längre än bara skärgården. Eller hallå, vad säger ni? Om vi åker längre än skärgården, lite, skit jag stannar till på någon liten ö. Utan segla längre. Ja, vad fan. Ja. Det finns väl inga hinder? Nej. Nej. Hur ska det låta? Kom igen, vi får åka efter. Men Oskar, vi går och kolla båten. Jag måste gå till Nikolaj. Nej, men vi har inte tid med det. Stanna, håll i honom. Vi ska bara gå och kolla båten. Nikolaj, Nikolaj. Nej, men det går skit. Fort. Men håll i honom. Den här båten. Kanske. Men på det ska jag. Du, det är lugnt. Ja, men, Krebschen, han förstår inte svenska. Oskar fattig, man säger. Ja, men han är bra på sånt där. Hans farsa är italienare eller något sånt. Du, det är lugnt. Ja, Nitschke, ja! Ta det lugnt, ta det lugnt. Låt mig vara, han ordnar sig. Det är lugnt. Bara Oskar kommer tillbaka. Jävligt smidig väg du hit. Ja, ja, det är regnskog. Ja. Här är jag. Hallå, fan. Jag måste dra och sticka och kolla till Nikola. Jag är lite orolig för honom. Nej, men det... Stanna kvar här nu. Ja. Vilken båt är det då? Det är... Får se, det är... Den där borta är det. Ja, den blåa, gröna eller röda. Det är ett gäng båtar här ju. Ja, men det är den blåa med svart topp på. Den ser ju bra ut. Jag vet. Den är ju ruskigt schysst. Mm. Det är sån där man kan dra till Gotland med. Ja. Så varför drar vi inte dit då? Varför ska vi göra det för? Jo, varför hålla oss till småöarna? Och därför att det är lugnare liksom. Vi börjar komma ut när vi har... Ja, men du fattar inte känslan eftersom inte du har seglat. Så inte spelar roll om inte jag har seglat. Jag är en av dem som ska hänga med hit ut kanske. Det är bra om jag också är med, eller hur? Lugnare. Tyst. Vi bestämmer det sen. Ja, precis. Det var just... Vi bestämmer det sen. Det är okej. Okay. Ja, men... Ja, jag drar och kollar till Nikolaj i alla fall. Men ska du ta och lyssna på planen istället? Ska du lyssna på den? Okej. Okay. Som jag har lagt upp. Ja, jag lyssnar på din plan. Ja, vad är det för? Att jag och Oskar, vi simmar ut i båten. Och sen så du tar hand om Nikola. Jag kan inte ta hand om Nikola. Jo, du kan ta hand om Nikola. Ish, du tog fan, jag har inte vad han säger. Nej, men det gäller ju 5 minuter. Eller hur? Ja, men han kommer bli helt galen, du vet hur han är. Ja, jag vet hur han är, men ändå, det kommer ju funka. Men nu blir det så ja, i alla fall. Ja, precis. Ja, sen då, sen. Ja, sen så går jag, nu ska jag visa er en brygga där borta. Som ligger lite gömd där. Så står ni på den, så kommer jag och Oskar förbi med båten. Det blir bra. Ska vi simma ut i båten sen då? Ja. Och jag ska få Nikola att simma. Det var... Ja, ni ska simma ut i båten. Men... Ja, okej. Jag tar hand om Nikola. Men jag gör under protest. Du får följa med och förklara för Nikola så att han... Ajar. Ja, skitbra. Det är det lugnt? De kommer här är de,
du sa? Att mackan är jag. Förklara för att han måste simma. Mackan? Ja, ta det lugnt. Mackan? Mackan är jag. Vi sticker och hämtar båten. Båten. Båten? En båt. Ah, jag måste veta också att du är borta. Så att... Jag sa ju det nu. Vänta, så. Ja. Och sen så paddlar vi ut den dit. Vi paddlar ut den dit. Ja, det är bra. Båten? Ja, dit. Och sen simmar ni dit. Så hoppar ni i vattnet. Försvinner ni? Ja, ni simmar till båten. Hoppar in. Simmar? Ja. Ja, men det är inte så jävla bra. Finns det inget annat sätt? Nej, för vi kan inte vara där på bryggan. Det låter för mycket. Du måste ju erkänna själv. Ja, men vi blir blötade. Vi har fan bara de här kläderna. Jag vill bara vara säker. Ja, men han verkar... Ja, det är lugnt nu alltså. Jag vill bara vara säker. Nej, kom med. Jag kan hänga ut dem på torr. Det måste gå på det sättet. Ja, det är lugnt. Det är bara att alla tar varsin plastpåse och lägger alla kläder i. Ja, så tar de i munnen eller på huvudet eller vad som helst. Fan, det är typ att någon tänker i alla fall. Vad har du? Kläder? Ja. Men du måste få fler. Ja! Men det är bara att vi springer ut och letar. Ja, men håll er här omkring. Det funkar, eller hur? Ja, det är lugnt. Vill du stå och vänta med båten? Det måste finnas. Du ser till att de är här. Jag fixar det, det är lugnt. Vi sticker och hämtar båten. Ja, vi sticker och hämtar den nu. Okej. Ja! Han har hittat något här. Men vad fan var det? Två med. Jävla pucko. Passa. Ja, bra. Passa. Du har nu träffat honom någonstans egentligen. Nikola. Ja. Ja, han kommer ju från öststaterna. Han är på rymmen. På rymmen från vad då? Ja, han var på en sån här uppfostringsanstalt. Hey, då på sig. Bra. Bra. Men så lyckades han rymma därifrån. Vad har han gjort då? Har han gjort någonting? Nej, fan heller. Det är hans föräldrar. De höll på med politik och så gillade inte regeringen det där. Så sköt de dem. Åh, fan. Så blev han föräldralös. Då har man inte en chans. Då hamnade han på barnhem först, tror jag. Och sen på den här uppfostringsanstalten. Mm. Han försökte rymma därifrån hela tiden. Men de fick tag på honom. Mm. Och så nu har han lyckats rymma. På riktigt. Sen på väg, man på väg genom Europa och så kom han ut till Sverige. Mm. Tänkte för honom som har suttit i... Ett jävla fängelse nästan i hela livet, så ute i skärgården. Ja, visst. Det måste vara paradiset. Leo, Mathias! Vad fan är det? Hallå, vad fan är det som pågår här? Leo, kom igen nu! Leo, fattar du? Vi ska vara på bryggan nu, inte stå där och så. Ja, kom igen! Ser du hur mycket strul hela tiden? Nikola, hitta en plastpåse nu. Kom! Hur är Rosmarins klänning? Vart hittar du den här? Vart hittar du klänningen? Rosemary? Ja, det är Rosmarins. Jag lärt sig. Vart hittar Rosemary? Du? Rosemary? Men hallå, where you find? Dress? Kanske den här. Men vart någonstans? Kan jag se? Vi? Vart kanske? Nikolaj, hörru. Vi får fan inte gå ner i vattnet. Hörru. Nikolaj, du behöver för fan inte gå ut i vattnet. Hörru, kom upp nu. Det är okej, det är lugnt. De kan ju simma, de klarar sig. Hörru, kom upp, det är okej. Allt är lugnt. Vad menar du? Nej, såklart de inte drunknar. Så de kan ta vara på sig själva. De klarar sig alltså.
kom upp nu. Du måste gå nu. Du måste åka med de andra. Det är okej, Nikolaj. Okej. Hallå? Vad håller ni på med? Vi måste sticka nu. Har det hänt något? Det är ingen fara, det är okej. Har det hänt någonting? Är allt okej? Ja, allt är okej. Det är ingen fara. Kom igen, Nikolaj. Rosemary. Jag kan inte hänga med. Vi måste svimmen. Ja! Oskar, Mackan har kommit. Men gå nu bara, det är okej. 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 Det är okej. Okej. Var är Mattias? Han stannar kvar. Jag träffar sina kompisar. Vadå kompisar? Men han följer inte med. Han träffar sina kompisar. Rosemary. Jävla kompisar. Rosemary. Vem är det? Rosemary. Mattias! Båten kommer nu. Capetio, men vad fan är det frågan om? Ska du inte med? Oskar och Mackan är här. Okej. Vi ses. Mattias. Mattias! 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 Vad fan har du varit? Jag badat. Du kunde faktiskt ha drunknat. Hur skulle jag drunknat för? Men jag har sprungit kring och letat efter dig. Fattar du inte att man blir orolig? Hoppa i, det är jätteskönt. Nu gör något så jävla sjukt. Vad menar du? Liket. Hur kunde ni? Låt honom i fred, det är mitt fel. Men nu tänker du fixa det här då? Ska jag fixa det här? Fan, gubben är död, fattar du inte det? Det är lika mycket ditt ansvar. Nej, det är det inte. Gubben har varit död en vecka. Det är ingen som bryr sig. Vad fan ska du bry dig för? Det är klart jag bryr mig. Förr eller senare så är det någon som hittar honom. Då kommer de hitta en död man. Målad som en clown i ansiktet. Fattar du hur korkat det är? Ja, det är sjukt. Vad har du? Ni kunde i alla fall tagit bort grejerna när ni gick därifrån. Men jag tänkte inte på det. Fan, vilka kompisar man har. Det är synd om er nu. Det är synd om er. Fan kan jag hänga med dig? Fan kan jag vara kvar? Men du behöver inte oroa dig, det är min gammel far, det är mitt problem. Kolla, hon är helt jävla knäpp i huvudet. Men lägg av! Släpp! Det är inte bara ditt problem. Får vi dra dit och fixa det där? Hämta alla grejer. Nej, vad helrutt med det här laget. Men ni kan gå, jag ska bara ta bussen. Men vill du vara själv då? Ja. Ska jag inte följa med dig? Du kan sova hos mig. Men jag klarar mig! Hon klarar sig. Hon är väl ingen barn nu heller? Nej, men hon är ledsen. Kan vi inte baka hem till mig då, allihopa? Nej. Isabel! Det ordnar sig där med gammal far.
Det är ingen fara, det är bara att vi går dit och ordnar det. Jag kan gå dit själv. Jag tänkte på en sak. Tänkte på när jag kom upp i lägenheten och du var där med Omar. Han måste känns för jävligt för. Jag skäms. Verkligen, jag skäms. Det var ganska jobbigt. Den där gången när du och Mar var hemma hos mig en hel eftermiddag och vi bara satt. Jag gick därifrån och skrek åt dig. Tänkte aldrig på att det kanske inte var så lätt för dig heller. Jag tänkte aldrig på hur det känns för dig att sitta där. Tänkte bara på Omar som åkte.
skulle ha sett Nikolajs min när han kom med din klänning. Han dansade omkring bland träden som någon... som någon byfåne. Tills han förstod vad det handlade om, då han nästan blev mer rädd än vad jag blev. Tror du att vi hade drunknat då? Jag visste ju att ni kunde simma. Jag var lite orolig överhuvudtaget, tror jag. För allting. För oss.